svårt att pricka det där med huvudet. Ja, så att han, men han reagerar inte. Eller han reagerar, men han tog inte träff. Oj, det var skott. Han tittar hit nu. Ah, bra jobb! Good job, soldier! Jag bara kollar läget där nere. Ja, jag har fått deras sponsor till en ganska öppen intervju. Jag vet, det är ganska långt bort. Vänta. Vad han kommer ut. Där nere har du. Yes! Hämta bägge två. Längst bort. Yes! Ja, en är ute. Hallå! Yes! Ja, fick en av dem. Två stycken gick i trappet. En står vid mitten först. Han rör sig innan han bor där. Ja, där tog man hem. Står vid B1 nu. Kanten mot deras spån är i alla fall 5 stycken. Bear, you're hot on it. Okay, I'll take this in English for all our viewers. We're supposed to have squad mates here and our squad leader, Bear, but unfortunately he decided that he was sick and couldn't attend today. I think it was just hungover and, you know, I don't know. You know, I don't know, I don't know. I love you, man. Det var jävla dumt jag ska filma. Du får pipa bort det. Man har aldrig klippat honom. Det är som på berget, man har aldrig klippat bort honom. Nej, du satt och filmade när jag satt och petade i näsan. Det var ju jävligt trevligt. Och så tar du med dig i videon också. Det ska vara pinsamt. Tack Palle. Det är lugnt. Vadå, gjorde du ont eller? Jag vet inte vad som, men du är på kamera också.